jag vill klättra över låga mur. Jag slår vad om att jag kan kasta. Sovsalen ligger här uppe, Harry. Rensa tankarna helt, Harry. Tänk inte ens på mig. Och koncentrera dig på symbolen framför dig. Ser du trollstaven? Den kommer att börja röra sig längs symbolen. Precis när trollstaven passerar över pilarna trycker du på motsvarande piltangent. Den här övningen har tre delar. Du måste träffa alla pilarna rätt för att få fortsätta till nästa rond. Är du beredd att försöka? Rond 1. Kör! Bra, Harry. Du har gått vidare till nästa rond. 5 poäng till Gryffindor. Rond 2, kör! Bra, Harry. Du har gått vidare till nästa rond. 10 poäng till Gryffindor. Rond 3, kör! Fantastiskt jobbat, Harry. Är du inte glad att du fått gå i skola hos någon som jag? Nu har du klarat övningen. 15 poäng till Gryffindor. Thank you.
flipendo. Riktigt sämt bra. Flipendo. Alohomora. Använd filtangenterna för att styra din kvast vänster, höger, upp och ner. Träffad av en dunkare, knuffad av den andra sökaren eller kör in i saken, tappar du fart och hamnar längre från kvicken. Om du har tillräckligt med bönor kan du köpa Quidditch-uppgraderingar av Fred och George. Fängelsehålorna. Alohomora. Nu går du. Försök att inte tänka på allt struntprat om hemligheternas kammare. Koncentrera dig på symbolen framför dig. Trollstaven kommer att börja röra sig längs symbolen. Precis när trollstaven passerar över pilarna måste du trycka på motsvarande piltangent. Den här övningen har tre nivåer.
På varje nivå måste du lyckas träffa alla pilarna perfekt. Är du beredd att försöka? Rond 1. Kör! Bra, Harry! Du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 5 poäng till Gryffindor. Rond 2. Kör! Bra, Harry! Du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 10 poäng till Gryffindor. Rond 3. Kör! Bra! Du har klarat alla de nödvändiga övningarna. 15 poäng till Gryffindor. Alla på morgonen. Flipendo. Riktigt centra. Let's go.
Skull. Skull. Jag är i klassrummet för trolldryckskonst. Bäst att hålla utkik efter Snape. Idag har du äran att få duellera mot det stolta elevhemmet. Expelliarmus. Det där var väl lite lömskt, Potter. Välkomna till andra årets urtlära allihop. Och för de av er som har glömt det heter jag professor Sprout. Vi hugger väl in direkt. Idag ska jag lära er avskiljarformen Defendo. Harry Potter, kan du vara snäll och plantera dina fötter här framme och lära dig formen först? Det gör jag gärna, professor Sprout. Du har visst fått lektioner av Hermione, eller hur? Då så, Mr. Potter, fixera blicken på symbolen framför dig. Ser du trollstaven? Den kommer att börja röra sig längs formen. Precis när trollstaven passerar över pilen trycker du på motsvarande piltangent. Den här övningen har 3 delar. I varje del måste du göra rätt för att få fortsätta. Är du beredd att försöka? Rond 1, kör! Försök igen, Mr. Potter. Koncentration, Harry. Fortsätt. Fortsätt. Koncentration, Harry. En gång till. Okej, Mr. Potter. Jag tror att det får räcka för idag. Vi lär till Defendo, Harry. Idag har vi satt frö till något stort. Nu fortsätter vi med Defendo-utmaningen. Landet med i båten på den här marken.
Vad var det där? Klapp på axeln. Är den diket? Jag missar. Där står en spelare iväg. Ingen mer Quidditch idag för den olycksdrabbade spelaren. Tjena Harry, vill du byta? Vi köper i storpack och hela förtjänsten går dig till godo. Jag har hittat några trollkarskort. Jag försöker hitta alla med systerna i spök. Det är mitt favoritband. Kvicken! Ännu en knapp miss! Här kommer Potter! Vad var det där? Klapp på axeln! Där står en spelare iväg! Otur Potter! Dunkarna blev för mycket! Tjena Harry! Vill du byta? Vi köper i storpack och hela förtjänsten går dig till godo. Se upp var du går. Ner till fängelsehålorna. Se efter om du kan ta dig in i Slytherins sällskapsrum och leta reda på Draco.
Använda det för att få med sluten i sällskapsrum. Vi vet alla vad det är. Kvicken! Otur, Gryffindor! Här kommer Potter! Vad var det där? En klapp på axeln. Min uggla landar på mig i hålen. Visst är det hårsmån av lunkare. Åh, så snyggt! Slytherin har vunnit matchen. Det här är Lee Jordan som säger godnatt, lycka till och bra spelat. Tjena Harry, vill du byta? Vi köper i storpack och hela förtjänsten går dig till godo. Koncentrera dig på symbolen framför dig. Låt inte mitt vackra utseende distrahera dig. Trollstaven som dyker upp framför dig kommer att röra sig längs formen. När trollstaven är placerad precis över pilen trycker du på motsvarande piltangent för att träffa målet. Den här övningen består av 3 delar. I varje del måste du träffa alla spetsar i rätt ordning för att få fortsätta. Round 1. Kör! Bra, Harry. Du har gått vidare till nästa rond. 5 poäng till Gryffindor. Rond 2. Kör! Bra, Harry. Du har gått vidare till nästa rond. 10 poäng till Gryffindor. Rond 3, kör! Härligt, grabben. Du har klarat alla övningarna. 15 poäng till Gryffindor. Yeah.
Är du intresserad av ett byte? Är du intresserad av ett byte? Var det där kvicken? Här kommer Potter! Här kommer Slytherins sökare! Här kommer en. Vad var det där? En klapp på axeln? Den dunkade kom nära! En Gryffindorspelare störtad! Det är slut för Harry Potter! Tjena Harry! Vill du byta? Vi köper i storpack och hela förtjänsten går dig till godo. Defender. Defender. Victor Central.
Defender. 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 Good. Defender. Defender. Bra.
Defender. Riktigt centrum. Flipendo. Defender. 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 Defender.